Så tjenare, välkommen till en ny video på min lilla YouTube-kanal. Nu ser ni ett bröd framför, jag tänker ni bara för bröd, det är faktiskt ett tacobröd. Jag ska faktiskt göra en del 1 och en del 2. Så det är det visar när jag gör tacos och en del 2 kommer när jag käkar tacos. Så ska försöka filma så går det bästa jag kan. Efter att ha en hand till, jag kan göra tacos med håll en hand med ja. Jag filmar. Så då tänker jag, då ska vi köra vi nu. Vi ska se så vi kan. Ja, så. Och då tar vi faktiskt den röd sås. Den här röd. Vanlig tacosås. Och då har vi hur mycket man själv vill ha. Men jag tänker jag vill skriva ut på. Så jag har här bara en del. Så det ska vara så starkt. Nu kör jag på lila. Lila är starkt mot. Så. Det är den här klar. Så. Och så tänker jag mig först. Vad tänker jag mig egentligen? Jo, jag tänker mig att jag lägger ost i botten. Det var en sån här ost. Riven ost. Jag ska bara snåla med det. Ost är gott. Så. Nu tänker jag mig köttfärs. Tänker jag mig typ så här till exempel. Så. Och nu tänker jag mig lite paprika. Tänker jag mig lite röd paprika. Och nu tar vi lite gul. Så. Och sen blandar jag ihop både gurka och tomat i en skål. Så kommer både gurka och tomat ihop redan. Så. Och så måste vi ha lite sallad, lite grönt. För att bli smaken. Så. Och så tar vi lite sån här salladsdressing på. Nu ska jag se filmen rätt. Så. Så. Jag ska precis sätta allt på. Ja, och sen ska vi ha lite knäck och sen har vi lite tacos. Så. Där blev tacosen klar. Det här blev del 1. Kommer del 2 när jag käkar sen. Men vi hörs i del 2.